Studie och minnesteknik. Hur du blir en minnesmästare och får A i allt. När man lär in någonting för första gången så hamnar det i korttidsminnet. Alltså första gången man möter ett nytt stoff. Vi vill gärna försöka få sakerna att försvinna ifrån korttidsminnet för att placera sig i långtidsminnet. Och långtidsminnet är det ställe där vi kan få tag på kunskapen och använda oss av kunskapen i ett längre perspektiv. Korttidsminnet, där håller vi bara saker den närmsta tiden. Och för att få saker att placera sig i långtidsminnet så måste vi jobba med repetition. Måste få vår hjärna att börja erinra sig, att komma ihåg saker. När vi repeterar så säger vi till vår hjärna att de här sakerna vill jag att vi kommer ihåg. Tänk på det här, placera det här någonstans centralt så att du kan plocka fram det här när jag vill ha det här nästa gång. Repetition är lösningen för att fixa det här, och på ett ungefär så skulle man behöva repetera 5 gånger, typ give or take a bit. Och det gäller inte bara att man liksom sitter och tittar på någonting och kallar det för repetition, utan det allra bästa är ifall man kan använda sig av olika minnesknep, olika metoder som får oss att komma ihåg. Olika metoder passar olika människor olika bra. Och just du som individ behöver fundera ut och pröva fram vilket minnesknep är bäst just för dig. Det här med tid är också ganska väsentligt när man pratar om vårt kom ihåg och liksom ska ge oss de bästa möjligheterna att komma ihåg. Ifall man sitter under en väldigt lång tid, kanske en hel kväll och pluggar inför någonting, då har man sett i forskning att vår förmåga att komma ihåg och erinras, den byggs upp och ökar och liksom toppar. Men sitter vi för länge, kanske mer än en timme, mer än 50 minuter någonting, så sjunker hjärnans förmåga att komma ihåg och erinra sig och liksom bearbeta stoffet ganska så radikalt. Och när den har sjunkit så kommer vi till en väldigt låg nivå, så att vi får liksom inte mycket valuta för vårt sittande så att säga. Och en del minnesforskare säger att men cirka 30 minuter efter start så har vi nått en optimal inlärning. Men kanske efter 50-60 minuter så börjar inlärningsförmågan, alltså hjärnans förmåga att erinra sig kunskap, att sjunka rejält. Men forskning har också sett att ifall man då, när vår förmåga dippar, ifall vi ger oss en liten rast på mellan 2-10 minuter då vi lyfter på rumpan och stuffar runt lite grann, kanske dricker ett glas vatten eller någonting och sen återvänder. Ja, då kan vi få upp vårt kom ihåg, vår erinringsförmåga på en ny toppnivå igen. Så det gäller att vi jobbar med den här tidsaspekten när vi pluggar, så att vi inte tror att vi får bra valuta för vårt jobb om vi sitter i 2 timmar och råpluggar. Den sista 70 minuterna har vi antagligen haft en väldigt låg förmåga till inlärning. Hade lönat sig bra att dela in det här i 2 kortare pass med lite rast emellan. Man har också kommit på att det här med att repetera är en väldigt viktig sak. Och då i förhållande till exempel, vad gjorde vi förra lektionen? Skulle man kunna börja en lektion med? Ifall man har en matematiklektion så bör man ställa frågan att vad jobbade vi med föregående lektionstillfälle? Det kanske var vinkelsummor i trianglar. Vilken är vinkelsumman i en triangel? Vad kan vi göra med den informationen? Och snabbrepetera vad vi har gjort för någonting. Efter det så bör man starta med dagens mål, den här lektionens mål. Vad ska vi jobba med idag? Jo, men vi ska jobba med spetsiga och trubbiga vinklar. Hur gör vi sådana? Hur ser de ut? Hur skiljer de sig från varandra? Hur skiljer de sig från räta vinklar? Och så bearbetar man de målen under en lektion. I slutet av lektionen så bör vi liksom återkoppla till det som man gjorde i början av lektionen. Att ja, vad var det vi skulle ha lärt oss idag? Jo, men vi skulle ha lärt oss det här med trubbiga vinklar. Vi skulle ha lärt oss det här med spetsiga vinklar. Och vi skulle ha lärt oss vad det är för skillnad på de vinklarna och de räta vinklarna. Och då blir ju de sakerna repetitioner i sig. Och ifall vi nästa lektion därefter repeterar det här med vinkelsummor igen innan vi går på nästa lektionsstoff som kanske handlar om någonting annat. Då hjälper vår hjärna att repetera.
Lärare gillar att säga att repetition är kunskapens moder, och så är det verkligen. Utan repetitioner så minns vi inte. Vi kan inte liksom bygga vårt kunskapsnät utan att repetera. Kunskapen försvinner. En gång läste jag att upp till 80% av våra detaljkunskaper försvinner inom ett dygn ifall vi inte repeterar. Tänk att om man har varit på en föreläsning en hel dag och jobbat och försökt att lära sig under den. Och ifall man då inte repeterar det här enligt vissa intervaller efteråt, så har nästan den dagen varit förgäves. Det är borta. Så det gäller att vi liksom med korta små intervaller repeterar det vi vill komma ihåg. Det som vi behöver liksom ha med oss resten av livet. Ifall man vill strukturera upp det kan man tänka att man ska repetera allt efter en liten stund. Har man varit på en föreläsning en dag så kanske man skannar igenom anteckningarna under 5 minuter på kvällen. Man kan kika igenom dem dagen efter innan man åker till skolan igen. Repeterar efter en vecka, efter en månad, efter kanske ett halvår. Kan man ha ett antal inlärningsrepetitionsintervaller så här, så har vi gjort vårt minne en tjänst. Vi underlättar vi för den. Sen ska vi säga också att hur länge man sitter och alla sådana saker, vad som är optimalt för varje person, det är oerhört individuellt. Och ålder spelar ju naturligtvis roll. Ett mindre barn kan ju jobba i kortare perioder än ett äldre barn eller en vuxen. Och sen så kan det ju också skilja inom åldersgrupperna hur länge man liksom kan jobba för att innan inlärningen dippar. Det märker man själv där liksom. Så man får göra anpassningar efter det som passar dig som individ. Big no-nos, sådana saker man inte ska göra. Jag tror att de flesta av oss har säkert råpluggat kvällen innan ett prov för att klara sig och överleva. Men det är inte den bästa metoden. Det är en riktigt dålig metod till och med. Försök undvika det verkligen. Repetera istället med vissa intervaller. Lite grann varje dag. Så har vi gjort oss själva en tjänst. Och det här med sittningen då, hur lång tid man sitter. Ja, det är individuellt. Ålder och individ. Men ett ungefärligt värde är mellan 30 och 50 minuter. Vuxna människor kanske kan sitta lite längre. Men försök att känna efter för dig själv som individ. Hur lång intervall kan du sitta innan din förmåga sjunker? När förmågan sjunker, ta en liten rast. Så kommer din inlärningsförmåga att öka markant. Att aldrig repetera, det är en jättedålig grej. För det finns nog inte någon som kan komma ihåg saker ifall man inte bearbetar och repeterar. Det är superduper viktigt. All kunskap måste man bearbeta och jobba och liksom göra till sin egen för att den ska sitta. Och det är bara du som individ som kan göra det jobbet med dig. Och sen kan du naturligtvis få hjälp av böcker, metoder som du kan få av lärare och vänner och så. Men själva bearbetningen måste man göra själv. Måste hitta liksom vilka metoder som passar just en själv och så. Repetera, gör det den tjänsten. Och det här med att inte använda studieteknik, det är också tokigt. Man behöver verkligen använda sig av en metod. Att bara sitta och läsa glosorna eller bara att titta i SO-boken och läsa lite grann, titta lite grann på bilder, det är inte den effektivaste metoden. Då kanske man måste sitta dubbelt så länge, så många gånger, som någon som har en metod för att bearbeta det. Och jag kommer att visa metoder för hur man kan göra, och sen får du välja liksom vad som passar dig, vilka metoder som är speciellt effektiva och som du uppskattar, för man ska använda metoder som man känner för att det här är bra, det här känns positivt för mig. Då får man en bättre inlärning. Det här med att komma ihåg, det är ju någonting som man har försökt att göra i alla tider, till och med de gamla grekerna jobbade med de sakerna. Och ifall man kan jobba med de här olika sakerna som jag har på listan här, som våra sinnen, hörsel, syn, känsel och så vidare, rörelse, association, att koppla ihop saker med någonting som man uppskattar på något visst sätt, humor, fantasi, tal, symboler, färgkoda saker, hur vi ordnar saker på
positiva bilder som man kommer ihåg mycket, mycket mer högre utsträckning än negativa bilder. Överdrifter kommer man ihåg. Kan man koppla in de här sakerna i den metod som man använder för inlärning? Ja, bra. Då börjar vi bli effektiva. På bilden här har jag valt att visa ett arbete som en klass jag hade gjorde. De höll på med vikingatiden och de skulle lära sig massvis om hamnar, vart man anlägger hamnar, hur gör man smedjor, båtar, hur såg båtarna ut, vad gjorde de av sköldarna. Så de fick ju faktiskt bygga båtar. Och då fick de ju liksom lista ut med hjälp av många av de här teknikerna. Hur gör vi sköldar till exempel? Vart satt sköldarna när de var ute och rodde? För de kunde ju inte hålla sköldarna i handen när de rodde för att komma fram dit de skulle. Hur byggde de båtarna? Vilka material fanns? Hur kan vi efterlikna de här materialen? Så det var ju mycket liksom kreativitet och rörelse involverat i det här bygget. Det tog lite tid, men jag uppfattar att det vart ett lyckat resultat även ur ett minnesperspektiv. Kunskap är så att den som har kunskap har lättare att lägga till ny kunskap. Och man kan tänka sig kunskap som ett stort lapptäcke. Att man bygger på. Den kunskap man redan har sorterat världen för en. Den finns i ett sammanhang du har gjort som är begripligt för dig. Den nya kunskapen du möter försöker du placera i det kunskapslapptäcke som du hade sedan tidigare. De kunskaper du har sedan tidigare kan förklara och begripliggöra den nya kunskapen för dig om du kan associera den nya kunskapen till det du hade tidigare, vilket gör att du får lättare att lära dig. Så ju mer man kan, desto lättare kan man koppla till ny kunskap och desto ännu lättare kan du lära dig ännu mer i framtiden. Man får en positiv cirkel i fråga om inlärning. Och det är ju verkligen det vi vill ha. Det är inte på något vis så att hjärnan blir full av kunskap, utan ju mer du kan, desto bättre och mer kan du lära dig ännu mer saker. Så det är jättehärligt. Det är bara att börja bygga på liksom. Superpositivt. Om man lär in med en metod då, så kan man ju då få den här kunskapen att liksom länka ihop till den gamla och få det här nya härliga sammanhanget. Metoder, inlärningsmetoder förbättrar verkligen inlärningen. Om man då däremot inte använder sig av någon metod och inte får hjälp att få någon metod utav sin pedagog eller där man nu försöker lära in saker hemma eller vad det kan vara för någonstans, så riskerar man att göra det svårare för sin hjärna. Ifall man bara får någonting utskickat och så ska man bara försöka läsa in det. Inte fått det sorterat, inte har någon metod för att sortera, strukturera och liksom göra det lättare för hjärnan. Man måste liksom bädda fint, kratta manegen för sin hjärna att ta emot nya saker. Får man ett taskigt upplägg och inte lägger upp det på något vis i sin inlärning, då tycker ju hjärnan att det här blir jobbigt. Och liksom bygger upp ett litet motstånd och tycker, nej, det här, hörru du, gick inte bra förra gången. Det här vill jag inte ta emot igen. Och då blir det jobbigare nästa gång man möter samma stoff, för då försöker hjärnan göra lite motstånd. Så, var strukturerad. Titta efter nyckelord. Gör tankekartor. Strukturera. Bearbeta. Försök koppla det du ska lära dig till det som du kan sedan tidigare. Så att du hjälper din hjärna. Det är bra. Så att vi kan skapa en positiv cirkel. Detta var allt för denna gång, men det kommer en ny presentation om metoder för studieteknik.